Och så ska det handla om fotbolls-EM och vi ska ner och höra det senaste därifrån. Ja, det såg jag inte, men däremot en av deras ledare var ju inne och ville ta bollen och sätta igång den. Eller de ville ta den, då tunnlar jag i honom, så han blev väl lite mer irriterad då, men jag var väldigt nöjd med den tunneln. Men sen var det lugnt, så det är inget konstigt. Vi snackade efter han och jag hade varit precis likadant. Så att de jagade ett mål och de jagade bollen när den gick där, så inga konstigheter med det. Det andra vet jag inte om du har efter slutsignal, det har jag inte sett. Hur länge sedan var du slog en tunnel? Ja, det förekommer nog, men det är nog några år sedan jag vågar mig på att sparka på en boll överhuvudtaget. Så att, nej, det var inte för att håna på något sätt, utan han kom precis och petade till det mellan benen på honom. Men...